Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog. Erkomi, kontorsmöbelhuset. OKQ8, Voxnäsmacken. Byggakustik, undertaksentreprenören. Karlstads innebandyarena. Klubbhuset. Och Karlstads energi. ...924 personer hade tagit sig till Hammarö Arena den 15 januari för att se innebandyderbyt mellan Skoghall och Karlstad. Och det blev en jämn match mellan de två SSL-lagen. Det är Karlstad som tar ledningen efter 5:48. Målskytt är Linnea Julin och hon assisteras av Adina Augustsson. Och här har Skoghall chans att kvittera, då nummer 29, Elin Klevmarken, får till det här fina skottet. Målvakten Rebecka Ljungqvist i Skoghall gjorde en jättebra match. Här med en fin räddning på Adina Augustssons skott från håll. Skoghall kunde vid 14:07 kvittera till 1-1. Det är lagkaptenen Tilda Flodell som gör målet, med assist av nummer 11 Matilda Jansson. Och här är det oerhört nära att hemmalaget tar ledningen. Ett ribbskott från Josefin Bergvall. Alex Bojarski, 1-1 till den perioden, säger du? Ja, man ser att det är två ängsliga lag utan självförtroende. Matchen börjar ganska bra för Karlstad. De tar tag i spelet. Det är de som förspelar hela tiden, första 7-8 minuterna. Får med sig 1-0. Sen tycker jag Skoghall jobbar sig in i matchen jättebra, tar över. Och får också rättvis 1-1 och har lite mer bud på 2-1 också faktiskt. Men två ängsliga lag, ganska tempofattig match. Man ser att de är rädda för att tappa bakåt. De tänker mer på defensiven och offensiven. Ja, besökare också Dan Lundqvist, sportchef, Karlstad innebandy. Herrar pratar vi om och allsvenskan. Vad säger du om den sista tiden för laget? Nej, jag tycker det har sett bra ut. Vi hade en period där för någon månad sedan som var lite tyngre. En del skador och sådär. Vi har haft ganska mycket skador faktiskt, skulle jag säga, här under hösten och sådär. Men vi har suttit ihop det bra och sista matchen här spelar vi. Det är en fantastisk match. Grymt, så att det känns bra. Slog Fagerhult där som var serieledare och så känns det som ni ska vara med där uppe hela vägen och allra längst upp. Ja, jo, men det tycker jag absolut. Vi har ett starkt lag och vi ska vara i kriga om första andra platsen där och ha hemmafördel i ett kval. Den motsättningen ska vi absolut ha. Mycket Colling Westlund. Ja, det blev så. De är ju fantastiskt duktiga, så det är bara att tacka och ta emot. De presterar som vi vill och så det ser väldigt bra ut. Alex, är allsvenskan herrar här och Karlstad innebandy, vad säger du? Nej, det är väl inte så mycket att säga om det. De är ju där de ska ligga, tycker jag, med det manskapet de har. Sen är man väl lite oroväckande att det är, som du sa själv alldeles nyss, Colling och Westlund. Man väntar lite grann på att de andra ska kliva fram och jag såg ju matchen mot Fagerhult och vill nog säga att de gör två väldigt bra perioder. Sen tycker jag Fagerhult kommer in som ett helt nytt lag i början på tredje och tar över totalt. Och går från 6-2 till 6-5 och är snudd på 6-6 också. Sen kommer det ett powerplay som jag tycker räddar Karlstad lite grann i det läget. Men jag väntar fortfarande på att det är någon mer som ska kliva fram istället för Adam Colling och Anton Westlund hela tiden. Men det kanske kommer. Men vi får ju vara glada att Karlstad har dem och att de gör sitt jobb. Det är ju det viktigaste. Kommentar på de andra här då. Då pratar vi inte Colling Westlund här, utan känner du att de andra tar steg? Ja, men det är lite som Alex är inne på här. Det är klart, det är mycket fokus på första kedjan och de har ju gjort en helt enorm säsong fram tills nu. Men vi är 17-18 gubbar i truppen som krigar varje dag för att göra sitt bästa och sådär. Det är klart att man önskar att ett par stycken till kanske skulle ta ytterligare och kliv och bära flaggan i liksom, lite högre kanske. Men vi ligger tvåa, samma poäng som de som leder och första kedjan ingår ju också i truppen så att säga. Så att det är klart att
att man alltid önskar att flera spelare ska ta nästa kliv, men jag tycker väl att många av dem krigar på och är ganska övertygade om att under våren här så är det ett par till som kommer att ta ytterligare ett steg. Någon månad kvar här innan det blir ett slutspel, kval kanske här och allting då, vad tänker du? Nej, men det gäller ju här nu då att fortsätta och jobba med laget och att bibehålla formen så att säga, och bli, framförallt att vi får tillbaka skadade spelare. Vi är ganska många borta just nu och får vi det och gå in i ett kval med en positiv känsla så är det små marginaler där sen såklart. Det är ju fyra lag till att börja med och från södra och fyra från norra som är väldigt bra, så gäller att ha lite stolpen in och sådär, så hoppas jag väl att vi ska kunna ta klivet upp till SSL. Vad tänker du om de sista delen av Allsvenskan här för Karlstads herrar, Alex? Nej, men det är precis det de säger. De måste jobba vidare och framförallt hoppas att de slipper att skada på fel personer och från tillbaka allihopa så de har full trupp så man kan använda alla spelare, men de får ju inte få skador på nyckelspelarna, för det kommer bli väldigt känsligt i sådana fall. Så att, men jobbar de vidare så tror jag ju alltid sagt att de kommer vara bland de fyra hur de än gör. Men det är alltid skönt att vinna en serie också, för man får ju fördel av det senare i kvalet också. Nu är de ju nära, nu är det målskillnadsaffärer, så att jag är övertygad att de är bland de två i vilket fall som helst. Så att, utan skador så kommer det säkert att bli ett spännande kval. Sen om det räcker till eller inte, det är väldigt små marginaler som gäller. Men dit ska de ju ta sig, det tycker jag. Björn Hjavåker, ordförande och tränare för Skoghalls herrlag här i Division 1. Vad säger du annars om den här första perioden för Skoghalls sida? Nej, men tycker väl att vi har letat väldigt mycket om vilka formationer vi vill ha och få spelare friska och komma igång här under hela hösten, och så känns det som att det har lossnat nu, och de senaste två matcherna börjar vi på att vara precis där vi vill vara. Alla tre fem producerar och vi kommer upp i den nivån som vi egentligen har sökt länge för då. Så nu ser det lovande ut framåt här. Här är laget här då i ettan. Men det var här laget jag pratade om. Det var här laget du pratade om då. Vad tycker du om damlaget? Ja, men det, jag vet ju att de är nykomlingar. De har ju haft det tufft och jobbat en hel del med utvecklingen och kommit upp i tempo på den här nivån som är. De har ju fortfarande en lång bit kvar till topplagen, men kan de få en positiv trend här idag och ta tre poäng så kan ju allt hända och få med sig det i resten av serien. Men de kommer att få kriga för att klara kontraktet. Håller du med Björn, tankarna här med Skoghalls utsättlag? Jo, men det har vi sagt också redan från första början. Det var ett ganska tunn trupp med tanke på att komma upp en sån stor... Det är så stor skillnad mellan Allsvenskan och SSL. Så det är klart att det här, de har gjort minst mål, de har släppt in mest mål. De ligger sist av en anledning, och det är klart att det är tufft första året. Kan man överleva första året och få med sig det här tempot och kanske få in lite nyförvärv, så är det intressant. Nu, det börjar rosa lite katt för dem där nere i botten nu, så nu de behöver få en vinst. De har väl 8 nu utan vinst, tror jag. Och så, de behöver ha en vinst för att få upp självförtroendet, och det syns ju som jag sa förut där ute på spel, och det är väldigt ängsligt där ute, men det är klart att analysen är rätt. Men de är kanske inte bättre än så här just nu heller. Man måste se sanningen i vitögat ibland. Är laget här i Skoghall? Ja, jag har ju sagt tidigt att de har ju en trupp för att egentligen vinna den där serien, tycker jag. Och de har ju haft en svacka på längre, och jag har ju själv såg att de tidigare att de tränar alldeles så dåligt. Nu har jag sett sista veckorna, och det som man Björn säger här, sett mycket, mycket bättre ut. Då får du också chansen att träna in formationer. Du kanske får chans att träna in special skills. Och det ger resultat. Det är två raka segrar här, nu med två stora segrar också. Det är klart att det ger självförtroende också. Siktar ni på Allsvenskan där? Absolut. Först och främst är ju målsättningen att bli topp 4. Fortsätter vi producera spelet som vi har gjort de två senaste matcherna, så kan inte det vara något problem. Sen är ju den tuffa nöten då, det är ju att knäcka Lörum med bästa av tre sen. För det är det jag tror det kommer att landa. Lycka till. Tackar. Ja, Tom Kolling, vad säger du om er säsong så här långt? Nej, jag tycker väl det har varit lite upp och ner, och för mig personligen har det varit väldigt bra, och för min femma har det känts väldigt bra så att... Men ja, vi är ju med i toppen ändå, så att ja, vi får gilla läget och ösa på. Ja, ni har ju, erans kedja har ju styrt mycket här utav det som har hänt framåt. Ja, så är det ju, och det ska vi väl kanske göra också, så att det känns bra för oss, tycker jag, och det är bara att fortsätta ösa på, och så ska vi hitta rätt med hela laget också. Ja, vad ska ni göra där för att få med lite fler på tåget? Ja, det är ju, vi måste ha fart på grejen hela tiden, varje träning, varje match, och låta
Ja, och låta liksom spelet tala, och så då vet jag att alla andra kommer att haka på där. Det är ju en kedja som alla möter hela tiden. Det är ju Colling Westlund här. Det är specialbevakning varje match. Ja, men det blir det, och det är klart att de gör ju sitt jobb. De har gjort 90-95% av alla målen i laget, och det är klart att det ska de göra också, men jag vill ändå se både ledningen, kanske även laget, att de pushar lite ett annan kedja som kanske ska avsluta matchen, som jag sagt tidigare. De här krillarna kan göra det, men det måste fram någon mer som tar tag i det, för det kommer en match där kanske någon av de här är sjuka, skadade. Vad gör vi då? Då har man kanske ingen reservplan. Man måste ha några killar som också har självförtroende i laget, som kan gå in och göra jobben när inte de här killarna gör det. För någon gång kommer något lag att hitta en nyckel och stoppa dem, och då måste Karlstad ha någon mer femma som fungerar. Och det, jag är lite orolig för att idag finns det inte det. Vad säger du om den sista tiden här då inför kval och så? Det är just det att vi ska göra allt för att få igång så många som möjligt, och jag tycker vi är på god väg, för det är det som behövs. Och sen får man inte glömma bort att vi är ett lag och vi tillhör laget, så att det är väl inte fy skam en första femma som har gått bra, för det önskar väl alla lag. Ja, det är ju underbart att kunna gå in där. Ni gjorde 8 av 9 mål där senast. Grymt! Ja, men så är det. Det är jätteroligt. Men vi måste få igång fler, och det jobbar vi på. Lycka till! Tack! Endast 1:28 in i den andra perioden så tar Karlstad tillbaka ledningen i matchen. Adina Alfredsson gör 1-2, assisterad av Frida Svan. Och några minuter efter målet så har Fanny Kruse i Skoghall en bra chans att göra mål. Rebecka Ljungqvist i Skoghallsmålet fortsätter att spela bra. Frida Svans skott ifrån håll styrs i en båge och tar i stolpen, och Ljungqvist kan fånga in bollen direkt efter. Här får Nelly Svan i Skoghall en utvisning för slag. Men powerplay-övertaget för Karlstad resulterar dock inte i något mål. Och här har vi en liten kul dragning när Svan gör en tunnel på Svan. 17:21 så lyckas Skoghall återigen kvittera. Matilda Jansson gör 2-2 på pass från Tilda Flodell. Och detta blir pausresultatet efter andra perioden. Ja, Alex, det här lever verkligen. Ja, definitivt. Jag tycker att Skoghall är fantastiskt bra att hålla undan till 2-1 här och lyckas få 2-2. För jag tycker Karlstad äger perioden. Men fortfarande ganska tempofattigt, ängsligt. Man ser att de är rädda för att tappa boll i anfallszonen. De tänker mer på försvaret fortfarande, men Karlstad gjorde en jättebra inledning. Skoghall kom tillbaka och gjorde 2-2 här i slut. Och de ska vara glada med 2-2, Skoghall. Camilla Olsson, Värmlands innebandyförbund. Lite innebandypropaganda här med mycket folk på läktaren. Ja, men verkligen. Och känslor både på läktaren och på planen, precis som det ska vara. Vad säger du om matchen så här långt? Nej, men jag håller med. Karlstad börjar väl bäst och sen jobbar sig Skoghall in i matchen. Och nu kan det sluta hur som helst, tror jag. Hur innebandyförbundet är, om man är lite nyfiken här. Hur ser det ut för dagen? Förlåt, nu hördes du inte. Innebandyförbundet här, hur ser det ut för er för dagen? Jo, men det är massor med spännande grejer på gång. Både på vad gäller bredd och elit och fullt ö. Så det känns ju jätteroligt. Kan du berätta vad det är för några grejer? Vi har ju jobbat ganska hårt med en del olika jämställdhetsprojekt som är stora just nu. På domarsidan jobbar vi med en del insatser. Det är egentligen på alla nivåer, högt och lågt. Det är svårt att välja ut några specifika på studs så där. Det här med att många börjar spela innebandy, är det så fortfarande eller? Ja, men så är det ju. Och innebandyn, alltså generellt så har ju idrotten en utmaning att vi kanske tappar utövare, lagidrotterna. Men innebandyn har ju klarat sig bra. Och så är det ju fortfarande. Alex här, Värmlands innebandyförbund, vad säger du? Nej, men jag tycker det finns oerhört mycket att göra i Värmlands innebandy, för att ett distrikt som har varit så högt upp i alla år egentligen, så vi måste bibehålla den positionen, så det gäller att jobba på rätt sätt. Och det är klart att det är svårt att jobba med ungdomar när vi inte har möjligheterna. Det finns för lite halvtid, det finns lite tränare, men man måste lägga mer krut och jobba ännu hårdare med ungdomssidan, så man får en generation till som kommer underifrån. För de här som håller på nu, de kan inte hålla på i all tid, utan det måste komma nya generationer hela tiden. Och jag tycker jag ser det lite glapp här efter 0-1 kullen och neråt, att det kanske 0-3, men sen ser jag inte så mycket, men
jag hoppas att det finns och att det kommer, att de jobbar vidare med det. Det tror jag är det viktigaste. Ungdomsprojekterna är för mig absolut det viktigaste. Vad säger du på det här, Camilla? Ja, men jag håller med. Sen tror jag det är viktigt att se liksom alla delar och verkligen få med helheten. Och att våga satsa både på bredden och på eliten fortsatt. Och sen görs det ett fantastiskt jobb runt om i föreningarna just för utifrån det du säger, att det gäller ju att verkligen, Värmland har ju varit ett oerhört starkt distrikt och det ska vi fortsätta vara. Men är det kanske som är viktigast det här med att få med mer ungdomar på båten? Ja, men det tror jag. Alltså vi måste ju fylla på underifrån. Det är jätteviktigt. Ingen topp utan bredd? Nej, men så är det. Tackar. Tack. Även i den tredje perioden så gör Karlstad ett tidigt ledningsmål. 1-0-6 in så gör Linnea Julin 3-2 till Karlstad på pass från Frida Svahn. Sedan går det en lång stund innan Skoghalls Amanda Gottebo får den här chansen. Situationen slutar med en tilldömd straff för Skoghall och lagkaptenen Tilda Flodell tar den. Jessica Rolf i Karlstads mål räddar dock. Och det blir mera från Skoghall 16-11 in i den tredje perioden. Elin Klevmarken med ett stolpskott. Mot slutet så försöker Skoghall komma ikapp och få till en förlängning. Målvakten Rebecca Ljungqvist tas ut med cirka 2 minuter kvar. Och det blir en chans till mål för Skoghall. Återigen är det Elin Klevmarken som har en möjlighet. 18-47 in. Men andra Värmlands derbyt slutar även det med vinst för Karlstad. De tar därmed ett kliv upp på slutspelsplats i tabellen. Och för Skoghalls del så var detta deras 9:e raka förlust i SSL. Det var en väldigt hård och tuff match och en typisk derbymatch skulle jag säga. Så att jag tror nog att publiken tyckte det var väldigt kul att vara här idag och det var kul att spela också. Det kändes i början som ni hade, det gick lite sakta, men ni hade liksom kontroll på det här då? Ja, jag tyckte att vi började varje period väldigt bra och sen fick vi en dipp liksom, att Skoghall tog över sista 10 varje period. Så att de gjorde det svårt för oss. Jag vet inte riktigt vad det beror på, men ja, vi gick ner oss i alla fall. Vad säger till det här om du sammanfattar matchen? Nej, men jag tycker att Adina sammanfattar väl det ganska bra. Det är en jämn match och vi ger dem ju tuffare motstånd än vad vi gjorde sist i alla fall. Så att jag tycker att vi har tagit ganska stora kliv under säsongen. Det är många som är nya som aldrig spelat på den här nivån och de behöver växa in i det här också. Sen så vi skapar ju otroligt mycket lägen. Vi har väl en 6-7 stolpträffar så att vi hade lika gärna kunnat vinna den här matchen. Nu gick det till deras vinst, men ja, vi tar med oss att vi skapar lägen i alla fall. Ni visar väldigt, väldigt bra moral här och det är bra för framtiden. Ja, det är det. Det är det. Vi får fortsätta jobba på det och se om det räcker. Är det så att Skoghall närmar sig lite, Adina, eller vad säger du? Ja, men så kan det vara. Absolut. Det är väl klart att ju mer matcher det får, att det växer in mer och mer. Och det är ju ett väldigt ungt lag också. Det tycker jag samtidigt att vi också är. Och det är många som inte har spel på den här nivån heller. Så att, ja, lärorikt. Nu är ju varje match jätteviktig för er. Det är ju slutspelsplats. Hur ser du på det? Nej, men jag tycker det ser just ut. Alltså, inför den här matchen så var det ju 2 poäng upp till 7:e plats, om jag minns rätt. Så det är jäkligt tajt och det är så himla kul att varje match betyder så mycket också. Tilda, här då, vad säger du då? Ni krigar ju där nere, men det här måste ge er råg i ryggen. Ja, och även förra matchen mot Mora tycker jag att vi tar stora kliv framåt. Vi kämpar ju mycket, mycket mer än vad vi har gjort tidigare. Fortsätter vi så till slut så får vi kanske poängen med oss. Fan vad du jobbar. Du matchens lirare då? Nej, det var jag inte, men ja, det är lite så jag är som spelare. Och Alex Pogalski sammanfattar den här matchen. Ja, vad ska man säga? Det är, som jag har sagt om tidigare i intervjuerna här, så jag tycker att man ser väldigt 2 lag som inte har självförtroende. Jag tycker ändå vi får se en riktigt bra forcering från Skoghall på slutet. De ger verkligen allt och har ett stolpskott för att få in 3-3. Så att, inte riktigt en derbymatch som jag hade väntat mig. Det var inte de här hårda tagarna, lite fart och fläkt och lite chansningar och sånt istället. Utan det var defensiven i första hand och offensiven fick komma i andra hand. Men jag förstår båda lagarna, för båda lagarna behöver poängerna och då kan det gärna bli så här. Men jag tycker ändå, som jag var, tycker jag de bjöd upp och försökte att spela innebandy. Framförallt det tycker jag var kul. Det var inga fula tag utan det var schyssta tag och de försökte spela.
Skogals framtid här då, vad tänker du? Jag tror nu börjar det osa katt. Avståndet kommer ju öka så småningom också här. Så att jag tror, som jag har sagt tidigare också, då, de kommer få det svårt att hänga kvar. Jag tror de åker ur. Karlstad då spelar man för en slutspelsplats. Vad tänker du där? Ja, de kommer ju kriga om åttondeplatsen, men de måste snäppa upp ett tack till för att de ska ta den åttondeplatsen. Jag tycker det är alldeles rojämnt spel. Stundtals spelar de jättebra, stundtals så faller de ur helt och hållet och tappar allt spel. Så att, jag är tveksam. Vi kommer tillbaka med ett nytt innebandymagasin i februari. Jajamän, det gör vi. Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog. Erkomi, kontorsmöbelhuset. OKQ8, Voxnäsmacken. Byggakustik, undertaksentreprenören. Karlstads innebandyarena. Klubbhuset. Och Karlstads Energi.